Ja, här är mitt rum. Här bor jag. Jag har precis städat. Ja, jag bor på Hultet. Med Larkum, Kalle, Bob och Björn. Väldigt trevligt gäng. Flyttade in för ett par veckor sedan. Vi har haft det väldigt trevligt. Finns en väldigt stark gemenskap i Hultet som jag tror inte finns någon annanstans. Jag bor då i Hultet 3. Det är vid köket. Ligger där ute. Ninja är en klipsk liten person med mycket kärlek. Han är som en varm smurpaj som man vill sätta tänderna i. Han är det? Distinkta ljudet av en tinkelvimp. Tror han sitter där. Nej. Där är han. Hallå? Kalla inte henne. Jag brukar snickra eller snickra. Fågelholkar. Ja, den håller fortfarande. Alexandra glömde den här förra sommaren. Rappa bort. Komponerar musik är inte så illa pinkad på heller. Grieg och Bach är mina två stora inspirationskällor faktiskt. Jag har alltid haft en fantasi om att skaka hand med Grieg, men å andra sidan, det hade varit ganska intressant att skaka hand med Mårten Gås också. Han har ingen hem. Det här är min favoritfilm. Children of the Corn. Så ibland kan han vara jävligt jobbig. Liksom, ibland kan han komma och ta mina grejer utan att fråga. Sånt gör man blir lite sur. Hej Pippi! Ja. Pippi? Min närmsta vän. Hey. En gång så kom jag in och tog mitt Gameboy liksom. Det är ju liksom, det är mitt Gameboy. Okej, då ska ju inte han komma och ta min. Om jag köpte en grej, då vill jag ha den liksom. Det är därför jag kan bli. Ibland blir jag så jävla sur på den jäveln, va? Ninja är ju en av mina absolut bästa vänner. Om inte den bästa vännen. Men jag gillar verkligen honom. Det var liksom, jag minns första gången jag såg honom. Liksom, han sken som en sol, du vet. Liksom, ja. Gäller det att säga att med den här tummen ska man verkligen fälla ner tills det inte är någonting där. Mm. Och sen så tar jag pekfingret. Överlappar det så. Ah. Nu säger vi ju kompisar och sådär, så att det är ju liksom, man känner sig säker och sådär runt Ninja, men ibland så, jag vet inte. Alltså han kan vara så jävla lömsk, jävla personen. Jag tror han ligger bakom en jävla massa skit.